Hej, är du Johan? Ja, jag heter Johan. Och du är Lisa? Precis. Trevligt att träffas. Detsamma. Är det okej att vi äter här? Absolut. Jag är hungrig. Jag har en smörgås. Jag har kall pasta med sallad. Det är enkelt. Det ser gott ut. Gillar du pasta? Ja, jag äter det ofta. Tycker du om smörgåsar? Ja, speciellt med ost och tomat. Bra val. Bor du i Stockholm? Nej, jag bor i Västerås. Och du? Jag bor i Uppsala. Jag jobbar där också. Vad jobbar du med? Jag är lantmätare. Och du? Jag är florist. Jag älskar blommor. Det låter fint. Har du egen butik? Nej, jag jobbar i en liten butik nära centrum. Vad gillar du mest med ditt jobb? Att skapa buketter och hjälpa kunder. Låter roligt. Har du alltid velat bli florist? Ja, sen jag var barn. Jag gillar färger. Jag förstår. Jag tycker om naturen också. Gillar du att vandra? Ja, jag vandrar ofta på helgerna. Jag med. Har du varit i Tyresta nationalpark? Nej, aldrig. Är det fint där? Ja, det är vackert och lugnt. Många stigar. Jag vill gärna besöka det någon gång. Vi kan gå dit en dag om du vill. Det vore kul. Brukar du vandra ensam? Oftast med min hund, men han är inte med idag. Vad heter din hund? Han heter Max. Han är en liten svart labradoodle. Så söt. Varför fick han stanna hemma idag? Han blir orolig i bilen. Han stannar hos min mamma. Jag förstår. Jag har inga husdjur. Vill du ha ett djur? Kanske en dag, men jag reser mycket. Det är sant. Det kan vara svårt. Vad gör Max när du jobbar? Han är på hunddagis. Han älskar att leka där. Det låter bra. Han har många vänner då. Ja, han är väldigt social. Gillar du nöjesparker? Ja, Gröna Lund är min favorit. Har du varit där? Ja, en gång förra sommaren. Det var roligt. Åkte du berg- och dalbanan? Ja, men jag var lite rädd. Jag älskar fart. Jag skrattar alltid. Jag tycker bäst om karusellerna. Jag gillar spökhuset mest. Spökhuset. Jag blir alltid rädd där. Det är kul att bli lite skrämd ibland. Sant. Går du ofta på bio? Ja, jag älskar filmer. Senast såg jag en komedi. Vilken film såg du? Den hette Sommaren med Göran. Väldigt rolig. Jag har hört om den. Gillar du drama också? Ja, ibland. Men helst komedier. Jag gillar actionfilmer. Har du sett någon bra nyligen? Ja, Snabba Cash var spännande. Jag vill se den. Är den på svenska? Ja, den är svensk. Mycket action. Bra, jag ska tipsa mina vänner. Vilken är din favoritfilm? Kanske Mamma Mia. Jag älskar musiken. Jag också. ABBA är klassiskt. Lyssnar du ofta på musik? Ja, mest rock eller pop. Du då? Jag gillar pop och lite jazz ibland. Spelar du något instrument? Nej, men jag sjunger gärna. Trevligt. Sjunger du i kör? Nej, bara hemma i duschen. Haha, det låter som jag. Vad brukar du göra på helgerna? Jag vandrar eller träffar vänner. Och du? Jag vandrar, bakar eller pysslar med blommor. Bakning är kul. Vad bakar du helst? Kanelbullar, det är min favorit. Mums! Jag älskar kanelbullar. Jag kan baka till nästa gång om du vill. Det vore jättegott, tack. Hur länge har du varit lantmätare? I 5 år. Jag gillar att vara ute i naturen.
Det passar dig som gillar att vandra. Ja, det är perfekt. Hur länge har du varit florist? I 3 år, det är mitt drömjobb. Vad gör du när du inte arbetar? Jag promenerar med Max eller ser på film. Kanske vi kan vandra ihop någon gång? Gärna, Max skulle gilla det också. Jag tar med fika då. Bra idé, Max älskar också att fika. Får han äta kanelbulle? Nej, bara hundgodis, men han försöker alltid. Smart hund, hur gammal är han? Han är 4 år, full av energi. Låter som en rolig kompis. Ja, han är min bästa vän. Jag hade en katt när jag var liten. Vad hette katten? Han hette Sigge, han sov alltid i min säng. Vad mysigt. Saknar du honom? Ja, ibland, men jag gillar friheten nu. Förstår. Djur kräver mycket tid. Ja, det är sant, men de ger mycket glädje. Absolut. Max gör mig glad varje dag. Nu är min mat slut. Är du klar? Ja, jag har bara lite kvar på mackan. Vi kan snart köra igen om du vill. Det låter bra. Vägen är lång till Uppsala. Ja, men det är trevligt med sällskap. Jag håller med. Det är roligt att prata så här. Vill du lyssna på musik när vi kör? Ja, gärna. Har du någon favoritlista? Ja, jag har en blandad lista. Vill du höra? Absolut. Kanske lite ABBA. Självklart, då kör vi igång. Kul. Jag är redo att åka vidare nu. Perfekt, är du bekväm? Ja, tack. Jag har bälte på mig. Bra, då startar jag bilen. Tack för maten och samtalet. Tack själv, det var trevligt. Nu ser vi fram emot en fin resa. Ja, låt oss åka mot Uppsala. Hej, väntar du också på intervjun? Ja, jag har tid om 10 minuter. Jag heter Anna. Vad heter du? Jag heter Johan, trevligt att träffas Anna. Detsamma. Är du nervös? Lite men mest förväntansfull. Jag med. Det är alltid spännande med nya jobb. Ja, verkligen. Har du varit här förut? Nej, det är första gången. Du då? Jag också. Allt ser så modernt ut här. Verkligen. Jag gillar de stora fönstren. Det ger mycket ljus. Det känns trevligt. Vad söker du för tjänst? Jag söker jobb som projektledare. Oj, spännande. Har du jobbat med det förut? Ja, lite. Mest i mindre företag. Jag söker jobb som administratör. Det låter intressant. Har du erfarenhet? Ja, jag har jobbat på kontor i Malmö. Malmö. Vad roligt. Kommer du därifrån? Nej, jag är från Umeå men har bott i Malmö. Jag har bara varit i Umeå på semester. Vad gjorde du där? Jag åkte skidor och besökte en vän. Umeå är fint på vintern. Ja, men det var väldigt kallt. Det kan bli -30 ibland. Oj, det är kallare än i Göteborg. Jag har aldrig varit i Göteborg. Jag bodde där när jag var barn. Var du där länge? Ja, nästan hela min barndom. Vad jobbade dina föräldrar med? Min mamma var lärare, pappa var ingenjör. Intressant. Mina föräldrar var sjuksköterskor. Så du ville också hjälpa andra? Ja, men på ett annat sätt. Jag förstår. Ville du alltid jobba på kontor? Egentligen ville jag bli lärare. Vad ändrade dig? Jag fick praktik på ett företag och gillade det. Praktik är ett bra sätt att prova nya saker. Verkligen. Vad ville du bli när du var liten? Jag ville bli fotbollsspelare.
Spelar du fortfarande? Nej, bara ibland med vänner. Jag gillar att simma. Det är min hobby. Härligt. Brukar du simma i sjöar eller bassäng? Oftast i bassäng, men ibland i havet. Jag tycker havet är för kallt. Man vänjer sig, särskilt i Skåne. Har du bott på många platser? Ja, Umeå, Malmö och nu Stockholm. Jag har bott i Göteborg, Örebro och Stockholm. Flyttade du på grund av jobb? Ja, och ibland för studier. Vad har du studerat? Jag läste ekonomi på universitetet. Jag också. Var det svårt? Vissa kurser var svåra, andra lätta. Jag hade svårt för statistik. Jag med, men bokföring gick bra. Bokföring är viktigt i många jobb. Ja, det har hjälpt mig mycket. Har du jobbat utomlands? Ja, i Danmark ett år. Oj, berätta mer. Jag jobbade i Köpenhamn på ett litet företag. Trivdes du där? Ja, men jag saknade Sverige ibland. Varför flyttade du tillbaka? Jag ville vara närmare familjen. Det förstår jag. Familjen är viktig. Har du rest mycket i jobbet? Lite. Mest konferenser i Sverige. Jag reste till Norge och Finland ibland. Pratar du norska? Nej, men jag förstår lite. Det är likt svenska. Ja, men ibland är det svårt. Jag vill resa mer i framtiden. Jag med. Jobbresor är spännande. Vad söker du för typ av företag nu? Ett företag med god stämning. Det är viktigt. Och bra ledarskap. Ja, jag vill ha en chef som lyssnar. Jag också. Och kollegor som samarbetar. Vilken typ av arbetsuppgifter gillar du? Jag gillar ordning, planering och kontakt med folk. Jag tycker om att lösa problem. Det behövs på alla företag. Har du haft många intervjuer i år? Ja, 3 stycken. Du då? Bara en. Det är svårt att hitta rätt jobb. Jag håller med. Man måste ha tålamod. Ja, och skriva många ansökningar. Jag tycker det är svårt att prata om mig själv. Samma här. Men det blir lättare med tiden. Vad tror du de söker här? Någon som är positiv och flexibel. Det stämmer nog. Och någon som vill utvecklas. Jag vill lära mig nya saker. Jag med. Det gör jobbet roligare. Vad är viktigast för dig på en arbetsplats? Bra kollegor och tydliga mål. Jag tycker också om tydlighet. Tror du vi får jobbet? Jag hoppas det, men det finns säkert många sökande. Sant, men vi får göra vårt bästa. Ja, det är allt man kan göra. Vad gör du om du inte får jobbet? Jag söker vidare och tränar min intervju. Bra plan. Det är viktigt att inte ge upp. Nej, man måste fortsätta försöka. Vad är din dröm inom jobbet? Att leda ett eget team en dag. Fin dröm. Min är att arbeta utomlands igen. Vilket land vill du bo i? Kanske Tyskland eller Frankrike? Spännande, har du varit där? Ja, på semester. Jag gillar kulturen. Jag har aldrig varit i Frankrike. Då måste du åka dit någon gång. Ja, det vill jag gärna. Hur länge har du varit arbetslös? I 3 månader nu. Och du? Jag har varit utan jobb i 5 månader. Det är tufft ibland. Ja, men nu hoppas vi på det bästa. Verkligen. Vad gör du på fritiden? Jag läser böcker och promenerar i parken. Jag gillar att cykla och lyssna på musik. Vad lyssnar du på? Mest svensk pop och lite jazz.
Jag gillar också pop. Har du favoritartist? Ja, Veronica Maggio. Du då? Jag gillar Håkan Hellström. Han är bra. Hans texter är fina. Ja, jag tycker de är speciella. Har du några frågor till chefen idag? Ja, om arbetstider och utvecklingsmöjligheter. Bra. Jag ska fråga om teamet. Oj, nu ropar de på mitt namn. Lycka till, Anna. Jag håller tummarna för dig. Tack snälla Johan. Lycka till du också. Vi kanske ses här igen. Ja, hoppas det. Ha en fin dag. Välkommen in, Emma. Här är mitt rum. Tack Erik. Det ser mysigt ut här. Jag har försökt göra det hemtrevligt. Jag gillar färgen på väggarna. Jag målade dem själv i somras. Åh, vad duktig du är. Tack. Här borta har jag min bokhylla. Oj, du har många böcker. Ja, jag älskar att läsa deckare. Vilken är din favoritbok? Kanske Mannen på balkongen av Sjövall Wahlöö. Jag har aldrig läst den. Är den spännande? Ja, mycket. Vi kan läsa den ihop sen. Gärna. Vad har du mer för böcker? Lite romaner, några böcker om Göteborg. Har du några böcker på engelska också? Ja, några. Jag gillar att läsa på engelska ibland. Jag med. Vi kan byta böcker ibland. Det vore kul. Här är min skrivbordshörna. Du har många pennor och papper. Jag brukar rita ibland när jag har tid. Får jag se dina teckningar? Självklart. Här är en jag gjorde av Slottsskogen. Vad fin den är. Du är verkligen konstnärlig. Tack. Här är också en bild på Haga. Jag älskar Haga. Det är så charmigt där. Ja, vi borde gå dit tillsammans en dag. Jättegärna. Vad har du mer i rummet? Här är min samling av gamla mynt. Samlar du på mynt? Vad roligt. Ja, min morfar började samla dem. Finns det något speciellt mynt du gillar? Ja, ett från 1921. Det är ganska sällsynt. Får jag hålla det? Självklart, var försiktig bara. Så tungt det känns. Riktigt häftigt. Jag har också några gamla frimärken. Samlar du på dem också? Bara lite, mest för att de är vackra. De är verkligen fina. Vilket är det äldsta? Det här blåa från 1954. Det ser ut som ett konstverk. Jag gillar färgerna på det. Jag tror du har fler hobbys än jag. Haha, kanske. Jag har också en gitarr här. Spelar du ofta? Ja, ibland på kvällarna. Kan du spela något nu? Kanske senare. Jag är lite blyg just nu. Jag förstår. Jag vill gärna höra dig spela. Jag lovar att spela en låt imorgon. Bra. Har du själv skrivit några låtar? Bara några enkla melodier. Det är imponerande ändå. Tack, här är mitt lilla nattduksbord. Du har en söt lampa där. Ja, den köpte jag på loppis i Malmö. Jag gillar second hand-saker. Jag också. Det är alltid spännande att fynda. Vad har du i lådan där? Lite gamla brev och foton. Får jag se några bilder? Självklart. Här är en från när jag var liten. Vad söt du var. Var är bilden tagen? På landet utanför Borås. Jag har aldrig varit där. Vi kan åka dit någon gång om du vill. Ja, gärna. Det ser lugnt ut där. Det är det verkligen. Vad är det där på väggen? En affisch från en konsert i Stockholm. Vilken artist var det? Håkan Hellström, min favoritartist. Jag har hört några av hans låtar. Han är fantastisk live.
Vi borde gå på konsert ihop någon gång. Det vore superkul. Vad har du för apparater här? En gammal radio, min laptop och en Bluetooth-högtalare. Lyssnar du mycket på musik? Ja, nästan varje dag. Vad gillar du att lyssna på? Mycket pop och lite jazz ibland. Jag gillar pop också. Har du Spotify? Ja, vi kan dela spellistor sen. Det vore roligt. Jag har många favoritlåtar. Jag ser fram emot att höra dem. Vad har du i garderoben? Mest kläder men också några spel. Brädspel eller datorspel? Både och, mest brädspel faktiskt. Jag älskar att spela sällskapsspel. Vi kan spela Fia med knuff någon kväll. Det är mitt favoritspel. Kul! Här finns också ett gammalt schackspel. Jag kan inte spela schack. Jag kan lära dig om du vill. Gärna, det vore spännande. Vi kan ha spelkvällar när du flyttar in. Ja, jag längtar verkligen. Här är min lilla blomma. Vilken fin växt. Vad heter den? Det är en monstera. Den gillar mycket ljus. Jag vill också ha växter i vårt rum. Vi kan köpa några tillsammans. Bra idé. Jag vill ha en liten kaktus. Kaktusar är lättskötta. Vad har du för filtar här? Den här köpte jag i Kiruna. Den ser varm ut. Var du där på vintern? Ja, det var kallt men vackert. Jag vill åka till Kiruna någon gång. Vi kan göra en resa dit tillsammans. Det vore fantastiskt. Här är mitt lilla fönster mot gården. Det är fint med träd utanför. Det är lugnt här. Man hör fåglar på morgonen. Jag gillar tystnaden. Det känns tryggt. Jag tror du kommer trivas här. Det tror jag också. Här är en liten låda med gamla leksaker. Har du sparat dina barndomsleksaker? Ja, några bilar och en nalle. Vad gulligt. Jag har också en gammal nalle hemma. Vi kan ha dem båda i rummet. Ja, det blir mysigt. Nu har du sett nästan allt. Jag tycker om ditt rum, Erik. Det gör mig glad att höra. Jag ser fram emot att flytta in. Jag med. Vi kommer ha det bra här. Vi kan möblera om lite om du vill. Ja, vi kan göra det tillsammans. Jag har några idéer för gardinerna. Visa mig gärna dina förslag sen. Det ska jag göra. Vi kan också sätta upp fler tavlor. Och kanske några ljusslingor. Ja, det blir mysigt på kvällen. Jag är så glad att vi gör det här ihop. Jag också. Det känns helt rätt. När kan jag ta hit mina saker? När du vill. Vi kan hjälpas åt att bära. Perfekt. Jag har inte så mycket. Vi får plats med allt, jag lovar. Det känns bra. Jag är lite nervös ändå. Det kommer gå bra, Emma. Tack för att du visar mig runt. Självklart. Det här är vårt rum nu. Jag längtar till vi bor här tillsammans. Jag med. Ska vi ta en fika nu? Gärna. Du har väl kaffe hemma? Ja, och lite bullar också. Perfekt avslutning på rundturen. Hej, sitter du här ensam? Hej! Ja, jag kom precis hit. Och du? Jag kom igår kväll. Det är mitt första besök i Uppsala. Vad roligt, jag har varit här några dagar. Har du besökt domkyrkan redan? Ja, den var imponerande. Stora fönster och högt i tak. Jag vill gå dit idag. Är det långt härifrån? Nej, kanske 10 minuter att gå. Perfekt! Jag gillar att promenera i nya städer. Jag också. Har du sett slottet?
Nej, bara utifrån. Är det värt ett besök? Ja, utsikten därifrån är jättefin. Bra tips. Jag kanske går dit i eftermiddag. Vad heter du förresten? Jag heter Anna. Och du? Jag är Erik. Trevligt att träffas, Anna. Detsamma. Varifrån kommer du? Jag kommer från Malmö. Själv då? Jag bor i Göteborg, men jag reser ofta. Vad kul. Tycker du om att bo på vandrarhem? Ja, det är lätt att träffa nya människor. Jag håller med. Man hör så många intressanta historier. Har du varit på många vandrarhem i Sverige? Några stycken i Stockholm, Kiruna och Visby. Kiruna låter spännande. Var det snö där? Ja, när jag var där var det -10 grader. Oj, jag har aldrig varit så långt norrut. Du borde prova. Norrskenet är fantastiskt. Det står på min lista. Har du sett norrskenet? Ja, 2 gånger. Det var magiskt. Jag hoppas att jag får se det någon gång. Var brukar du resa annars? Jag har varit i Danmark, Norge och Finland. Jag har bara varit i Norge. Bergen var vackert. Jag gillade Oslo också, men det är dyrt. Ja, det är sant. Norge är inte billigt. Vilket land vill du besöka härnäst? Jag drömmer om Island. Naturen där lockar mig. Åh, jag med. Vulkaner och varma källor. Vi kanske borde resa dit tillsammans någon gång. Det vore roligt. Kanske nästa sommar? Ja, det låter som en bra idé. Vad brukar du göra när du reser? Jag gillar att vandra och fotografera. Jag tar också många bilder, mest av byggnader. Har du en favoritstad? Köpenhamn. Jag älskar cyklarna och kaféerna där. Jag gillar Stockholm. Det finns mycket vatten och parker. Ja, jag tycker om Djurgården och Gamla stan. Har du varit på Skansen? Ja, förra sommaren. Djuren var så söta. Jag vill gå dit igen någon gång. Vad är ditt bästa reseminne? När jag åkte tåg genom Lappland. Det var tyst och vackert. Det låter härligt. Jag vill prova nattåg också. Det är mysigt. Man somnar till tågets ljud. Jag har bara åkt tåg till Oslo. Hur lång tid tog det? Ungefär 4 timmar från Göteborg. Inte så farligt. Jag gillar att resa långsamt. Jag med. Man ser mer av landet då. Har du några resplaner efter Uppsala? Jag funderar på att åka till Sundsvall. Aldrig varit där. Vad vill du se där? Jag vill vandra i skogen och bada i sjöar. Låter avkopplande. Jag ska åka till Örebro nästa vecka. Vad ska du göra där? Besöka slottet och vänner som bor där. Kul. Känner du många personer runt om i Sverige? Några stycken. Vi träffades på tidigare resor. Det är fint att hålla kontakt med vänner från resor. Ja, ibland träffas vi på nya platser. Jag har en kompis från Tyskland som reser mycket. Pratar ni engelska med varandra? Ja, ibland svenska också. Hon lär sig nu. Vad duktig hon är. Svenska är inte så lätt. Nej, men det är kul att öva tillsammans. Har du bott utomlands någon gång? Nej, men jag bodde i Lund under studierna. Jag har hört att Lund är en mysig studentstad. Ja, mycket cyklar och små kaféer. Jag älskar att fika när jag är ute och reser. Fika är det bästa med Sverige. Håller med. Har du ett favoritfik? I Göteborg finns ett som heter Da Matteo. Jättegott kaffe. Jag måste prova det om jag åker dit. Ja, gör det. Vad är ditt favoritbröd? Kanelbulle, helt klart.
Och du? Jag gillar kardemummabullar mest. De är också goda. Jag blir hungrig nu. Ska vi gå till köket och laga något senare? Ja, gärna. Vad brukar du laga när du reser? Pasta eller soppa, det är enkelt på vandrarhem. Bra idé. Jag brukar göra omelett. Kanske kan vi laga mat ihop ikväll? Det vore trevligt. Har du några ingredienser? Jag har lite grönsaker och pasta. Perfekt. Jag har ägg och ost. Då kan vi göra en god middag tillsammans. Har du några tips för billiga resor? Jag brukar boka tåg i god tid. Det är billigare då. Bra tips. Jag brukar kolla sista minuten erbjudanden. Ibland hittar man riktiga fynd så. Har du använt couchsurfing någon gång? Nej, men jag har hört mycket om det. Jag har provat 2 gånger. Trevliga värdar båda gångerna. Det låter spännande, men jag är lite blyg. Förståeligt. Vandrarhem känns tryggare ibland. Ja, det är lättare att prata med andra. Har du träffat någon intressant här? Ja, en tjej från Spanien igår. Hon reste ensam. Kul. Vad pratade ni om? Om mat och olika resmål i Sverige. Det är roligt när folk berättar om sina hemländer. Ja, man lär sig mycket nytt. Vad gör du när du inte reser? Jag jobbar på ett bibliotek och läser mycket. Vad intressant. Jag jobbar på ett café. Då får du träffa många människor varje dag. Ja, och höra många olika berättelser. Vad gillar du mest med att resa? Friheten. Att upptäcka nya platser och kulturer. Jag håller med. Frihet är viktigt för mig också. Vad är ditt nästa mål efter Sundsvall? Kanske Åre. Jag vill åka skidor nästa vinter. Åre är fint. Jag var där förra året. Var det mycket snö då? Ja, massor. Bra backar och trevliga människor. Jag längtar redan. Tycker du om att åka skidor? Ja, men jag är bättre på snowboard. Jag har aldrig provat snowboard, bara skidor. Du borde prova. Det är roligt och utmanande. Jag kanske vågar nästa gång. Vi kan resa till Åre tillsammans och prova båda. Ja, det vore en kul idé. Vad gillar du att göra på kvällarna när du reser? Jag tycker om att läsa eller spela kort med andra. Jag spelar gärna gitarr om det finns någon. Kan du spela något svenskt? Lite. Jag kan spela Idas sommarvisa. Den är fin. Kanske kan du spela ikväll. Ja, om det finns en gitarr i vardagsrummet. Vi kan fråga i receptionen sen. Bra idé. Får jag fråga, varför gillar du att resa? Jag känner mig fri och glad när jag upptäcker nytt. Samma här. Man växer som person. Jag håller med. Nya platser ger nya tankar. Jag är glad att vi träffades här. Jag också. Det är kul att dela reseminnen. Ska vi byta nummer så vi kan hålla kontakt? Ja, gärna. Här är mitt nummer. Tack, här är mitt också. Kanske ses vi i Göteborg eller Malmö nästa gång. Ja, eller på ett nytt äventyr någon annanstans. Det ser jag fram emot. Nu är jag hungrig. Jag också. Ska vi laga middag tillsammans nu? Ja, låt oss gå till köket och börja. Bra, jag tar med mina ingredienser. Vilken fin dag för en picknick, Anna. Ja, solen skiner och det är varmt. Jag är så glad att vi kom ut idag. Jag också. Naturen är så vacker här. Titta på alla blommorna runt oss. Ja, och fjärilarna flyger överallt.
Vad har vi tagit med oss att äta? Jag packade smörgåsar med ost och skinka. Vi har också lite frukt, äpplen och vindruvor. Det låter gott. Jag tog med kaffe i termosen. Bra. Vill du ha kaffe nu eller senare? Jag kan ta en kopp nu, tack. Varsågod. Här är din kopp. Tack, det doftar så gott. Vill du ha mjölk i kaffet? Nej tack, jag dricker gärna svart. Okej. Ska vi börja med smörgåsarna? Ja, jag är hungrig. Vilken vill du ha? Jag tar gärna den med ost först. Varsågod, här är den. Tack så mycket. Vad vill du ha? Jag tar en med skinka, tack. Varsågod. Smakar det bra? Ja, jättegott. Brödet är färskt. Jag köpte det på bageriet i morse. Bra val, Anna. Det är alltid godare så. Vill du ha lite gurka till? Ja, gärna. Det är fräscht på sommaren. Här är några gurkskivor. Tack, mums. Så krispigt. Vill du smaka på äpplet senare? Ja, efter smörgåsen tar jag gärna frukt. Jag har också bakat kanelbullar. Åh, vad gott. De ser jag fram emot. Vill du smaka nu eller efter frukten? Vi kan spara dem till kaffet senare. Bra idé. Det blir en fin avslutning. Lyssna, hör du fåglarna? Ja, det är så rogivande. Jag känner mig verkligen avslappnad här. Jag med. Det här är vår bästa picknick. Ska vi gå hit oftare? Ja, vi borde göra det. Nästa gång tar vi med filt. Filten är bra mot gräset. Idag hade vi tur ändå. Ja, det är torrt och skönt i gräset. Har du solkräm på dig? Ja, jag smorde in mig innan vi gick. Bra! Solen är stark idag. Vill du ha hatt eller solglasögon? Solglasögon, tack. Det bländar lite. Här är dina glasögon. Tack. Nu ser jag bättre. Ska vi smaka på vindruvorna? Ja, de ser så goda ut. Varsågod, ta så många du vill. Tack. De är söta och saftiga. Jag gillar när de är kalla från kylen. Ja, det är perfekt på sommaren. Ser du barnen som leker där borta? Ja, de verkar ha kul. Det är trevligt med lite liv omkring oss. Ska vi spela kort efter maten? Bra idé. Jag tog med en kortlek. Vilket spel vill du spela? Vi kan spela Finns i sjön. Det var länge sedan vi spelade det. Det är roligt och enkelt. Okej, vi spelar efter fikan. Ja, vi kan börja när vi ätit klart. Vill du ha mer kaffe? Ja, gärna. Kan du hälla upp? Självklart, här är din kopp. Tack, det är lagom varmt nu. Vill du ha en kanelbulle till kaffet? Ja tack, det passar perfekt. Här är en bulle till dig. Den är mjuk och god. Du är duktig på att baka, Anna. Tack, jag tycker om att baka till oss. Ska vi ta med bullar till jobbet imorgon? Ja, kollegorna blir glada då. Det är alltid uppskattat med fika på jobbet. Ja, det blir en trevlig måndag. Hur länge vill du stanna här? Vi kan stanna en timme till, tycker jag. Det låter bra. Sen kanske vi promenerar hem? Ja, vi kan gå längs sjön tillbaka. Det är en fin väg med mycket skugga. Perfekt när det är så soligt. Titta, en hund som springer i gräset. Ja, den ser så glad ut. Jag saknar att ha hund ibland. Kanske kan vi skaffa en i framtiden. Det vore mysigt med en liten hund. Ja, vi får prata mer om det. Vill du ha mer frukt? Ja, jag tar gärna ett äpple till. Varsågod. Vill du ha kniv att skära med?
Nej tack, jag biter direkt i det. Okej, det går bra så. Vill du smaka på min kanelbulle? Ja, gärna. Vi kan byta en bit. Här, ta en tugga. Du hade rätt. Den är extra god idag. Kanske för att vi är ute i det fria. Ja, allt smakar bättre utomhus. Minns du vår första picknick i Malmö? Ja, vi satt vid havet och det blåste mycket. Vi hade varm choklad och frös om händerna. Idag har vi bättre väder i alla fall. Ja, sommaren i Sverige kan vara fantastisk. Det är därför jag älskar juli månad. Jag med. Långa, ljusa dagar och mycket sol. Ska vi ta ett foto tillsammans? Ja, det vill jag gärna. Jag ställer kameran här på filten. Läs stort nu. 1, 2, 3. Sådär, det blev ett fint foto. Vi kan visa det för familjen sen. Ja, de gillar att se våra utflykter. Ska vi smaka på jordgubbarna nu? Ja, jag älskar svenska jordgubbar. De är söta och saftiga nu i juli. Ska vi dela på sista jordgubben? Ja, det gör vi. Varsågod, du får ta första tuggan. Tack, här är resten till dig. Så gott, nu är jag riktigt mätt. Jag också. Det var en lyckad picknick. Ska vi vila lite innan vi spelar kort? Ja, vi kan luta oss mot trädet en stund. Det är skönt att bara sitta här och lyssna. Ja, vinden blåser mjukt genom träden. Jag är tacksam för den här stunden. Jag med. Tack för att du ville komma hit. Tack själv, Anna. Du gör allt så trevligt. Vi borde göra picknick oftare i sommar. Ja, och kanske bjuda med vänner nästa gång. Bra idé. Det blir roligt med fler runt filten. Nu börjar solen gå ner lite. Ja, det blir svalare men fortfarande skönt. Ska vi börja packa ihop lite sakta? Vi kan plocka undan skräpet först. Jag tar flaskorna och servetterna. Jag viker ihop filten och lägger ner kopparna. Glöm inte kortleken. Nej då, den är redan i väskan. Bra, då är vi snart klara. Tack för en fin dag, älskling. Tack själv, Anna. Jag älskar dig. Jag älskar dig också, Erik. Hej, skönt att vi kunde dela på en taxi. Ja, verkligen. Det är både billigare och trevligare. Jag heter Elin förresten. Trevligt, Elin. Jag heter Martin. Åker du ofta taxi i Stockholm? Nej, mest när jag har bråttom. Annars tar jag tunnelbanan. Samma här, men idag var det lite stressigt. Ja, ibland måste man ta snabba beslut. Vart ska du någonstans? Till Arlanda flygplats. Och du? Jag också, därför blev det perfekt att dela. Jobbar du på flygplatsen? Nej, jag ska ta ett flyg till Umeå. Du då? Jag arbetar faktiskt på Arlanda. Jaha, vad gör du där? Jag är flygledare. Jag hjälper planen att landa och lyfta. Oj, det låter stressigt. Är det svårt? Ja, ibland. Men jag gillar det. Man får vara fokuserad. Jag förstår. Jag tycker om flygplatser. De känns spännande. Ja, det händer mycket där. Vad jobbar du med? Jag är forskare inom biologi. Intressant. Vad jobbar du? På universitetet i Umeå. Jag forskar om växter. Vad spännande. Vilka växter studerar du? Just nu studerar jag skogsmossa och träd. Skogsmossa? Det låter speciellt. Vad lär du dig? Jag försöker förstå hur de växer och påverkar naturen. Det är viktigt, särskilt med klimatförändringar.
Ja, precis. Naturen förändras snabbt. Har du alltid velat bli forskare? Ja, jag älskade naturen som barn. Jag samlade växter och ritade dem i ett block. Vad fint. Jag drömde om flygplan som liten. Ville du bli pilot? Ja, men jag blev flygledare istället. Det är ändå nära flygplanen. Ja, och jag har en bra utsikt över startbanorna. Ser du många olika flygplan varje dag? Ja, allt från små propellerplan till stora jumbojetar. Det måste vara häftigt. Det är det, och ibland ser man kändisar. Har du träffat någon kändis? Jag såg Zlatan en gång på flygplatsen. Oj, jag hade blivit nervös. Jag försökte vara lugn, han var väldigt lång. Haha, ja, det kan jag tänka mig. Vad gör du när du är ledig? Jag tycker om att promenera i skogen. Och jag gillar att läsa böcker. Läser du mest om biologi? Nej, jag gillar deckare och romaner också. Har du någon favoritförfattare? Jag gillar Camilla Läckberg. Hennes böcker är spännande. Jag har också läst någon av henne. Bra historier. Vad gör du på fritiden? Jag spelar schack och lagar mat. Schack? Det är svårt, tycker jag. Det tar tid att lära sig, men det är roligt. Vad lagar du helst för mat? Jag gillar att laga svensk husmanskost. Köttbullar och potatismos. Precis. Och ibland fiskgratäng. Mums, jag gillar lax. Äter du mycket fisk? Ja, speciellt rökt lax. Det är min favorit. Jag älskar att fiska på sommaren. Var fiskar du någonstans? Vid sjön nära mitt sommarställe utanför Umeå. Det låter härligt med ett sommarställe. Ja, det är tyst och grönt där. Har du familj där? Mina föräldrar bor där på sommaren. Jag har också ett litet torp i Dalarna. Dalarna är så fint. Jag älskar röda hus. Ja, och midsommar där är speciell. Brukar du dansa runt midsommarstången? Haha, ja, ibland. Det är tradition. Jag gillar jordgubbar och grädde på midsommar. Det är ett måste. Och sill förstås. Sill är gott, men jag föredrar lax. Jag tycker båda är bra. Har du syskon? Ja, en lilla syster som bor i Göteborg. Besöker du henne ofta? Några gånger om året. Vi gillar att fika tillsammans. Svensk fika är bäst. Kanelbullar och kaffe. Ja, och ibland prinsesstårta. När jag var liten bakade vi ofta bullar hemma. Jag minns doften från mammas kök. Har du barn? Nej, inte än, men kanske i framtiden. Jag har en son, han är 6 år. Vad roligt. Vad heter han? Han heter Oskar, han gillar dinosaurier. Dinosaurier är spännande. Gillar han att rita dem? Ja, hela tiden. Väggarna är fulla av bilder. Jag ritade flygplan när jag var liten. Kanske blir Oskar forskare som jag. Eller flygledare som jag. Vem vet? Barn har ofta många drömmar. Ja, det är bra att drömma. Hur länge har du jobbat på Arlanda? I nästan 10 år nu. Trivs du bra? Ja, kollegorna är trevliga och jobbet är intressant. Jag har bara forskat i 5 år. Det är också lång tid. Har du gjort några resor? Ja, jag har varit i Norge och Finland på konferenser. Vilket land gillade du mest? Norge, naturen där är fantastisk. Jag vill åka dit och vandra i fjällen. Det borde du, utsikten är otrolig. Flyger du ofta?
Kanske 4 gånger om året. Du då? Jag flyger mer sällan, men jag ser flyg varje dag. Det är ändå nära. Ja, men ibland längtar jag efter att resa. Vart vill du resa om du kunde välja fritt? Kanske till Japan, jag vill se Tokyo. Japan är spännande. Jag vill se körsbärsblom. Ja, och äta sushi på riktigt. Jag älskar sushi. Det finns många bra ställen i Stockholm. Ja, kanske borde vi tipsa varandra om restauranger. Gärna. Jag skriver ner några favoriter. Tack, jag kan rekommendera ett ställe vid Odenplan. Perfekt. Har du varit i Umeå någon gång? Nej, men jag vill gärna åka dit. Kom och hälsa på någon gång. Tack, det vore trevligt. Ser du, vi närmar oss flygplatsen nu. Ja, resan gick fort. Tiden går snabbt när man pratar. Ja, det gör den verkligen. Hoppas du får en bra dag på jobbet. Tack och lycka till med din konferens i Umeå. Tack så mycket. Det var trevligt att prata med dig. Detsamma. Kanske ses vi igen på Arlanda. Man vet aldrig. Ha det så bra. Du med. Hej då. Hej Elin, vill du lära dig om trädgården idag? Ja, pappa. Det vill jag gärna. Vi ska börja med att rensa bort ogräs. Vad är ogräs, pappa? Ogräs är växter vi inte vill ha bland blommorna. Hur ser jag skillnad på ogräs och blommor? Ogräs växer oftast överallt och snabbt. Blommor har vi planterat i raka rader. Okej, jag förstår. Ska jag ta på handskar? Ja, det är bra. Jord kan vara smutsig. De här handskarna är lite stora för mig. Du växer fort. Snart passar de. Var ska jag börja rensa, pappa? Börja där borta vid tulpanerna. Är det här tulpaner? Ja, precis. De har smala blad. Och det här lilla gröna då? Det är ogräs. Dra upp det försiktigt. Så här. Ja, jättebra Elin. Det är kul att dra upp ogräs. Ja, det tycker jag också. Varför måste vi ta bort ogräs? Ogräs tar näring från blommorna. Aha, så blommorna behöver all näring. Ja, de vill växa starka och fina. Hur ofta rensar du ogräs, pappa? Jag försöker rensa varje vecka. Det låter som mycket jobb. Det är det, men det är rogivande också. Vad gör vi när vi rensat klart? Då kan vi plantera nya blommor. Vilka blommor ska vi plantera? Jag har köpt frön till solrosor och ringblommor. Åh, solrosor är så höga. Ja, de blir nästan lika höga som du. Ska vi plantera dem idag? Ja, vi gör det efter ogräsrensningen. Hur planterar man frön? Vi gör små hål i jorden och lägger ner fröna. Hur djupt ska hålen vara? Ungefär 2 centimeter djupt. Behöver vi vattna fröna efteråt? Ja, lite vatten är viktigt. Får jag prova att göra ett hål? Självklart, här är en liten spade. Så här, är det lagom djupt? Ja, det är perfekt. Nu lägger jag ner ett frö. Bra jobbat Elin. Hur långt mellan varje frö? Ungefär 10 centimeter. Okej, jag mäter med handen. Smart, det brukar jag också göra. Får vi se blommorna snart? De börjar synas om några veckor. Jag längtar tills de blommar. Jag med, det blir så fint i trädgården då. Vilka blommor är dina favoriter, pappa? Jag gillar rosor och påskliljor. Jag tycker bäst om solrosor. De är glada och gula som solen. Kan vi plantera grönsaker också?
Ja, vi har morotsfrön och sallad. Ska vi plantera dem idag? Vi hinner plantera morötterna också. Vad behöver morotsfrön för att växa? De behöver sol, vatten och lite kärlek. Hur lång tid tar det innan vi kan skörda? Morötter tar ungefär 3 månader. Det är länge att vänta. Ja, men det är värt det. Kan man äta morötterna direkt från jorden? Vi måste tvätta dem först. Blir de godare om man odlar själv? Ja, mycket godare. Jag vill gärna prova att odla sallad också. Vi kan så salladsfrön bredvid morötterna. Behöver sallad mycket vatten? Ja, sallad gillar fuktig jord. Måste vi gödsla jorden? Ja, lite gödsel gör att allt växer bättre. Vad är gödsel? Det är näring för växterna. Luktar gödsel illa? Ja, ibland, men det är nyttigt. Kan vi använda kompost? Ja, kompost är jättebra för jorden. Vad får man lägga i komposten? Gamla matrester, skal och löv. Får man lägga blommor där också? Ja, vissna blommor går bra. Det är bra att återvinna. Ja, det är snällt mot miljön. Kan vi plantera något mer? Vi kan plantera några ärtor också. Jag gillar ärtor. Då sår vi dem vid staketet. Varför just vid staketet? Ärtor klättrar och behöver stöd. Aha, som små gröna slingor. Precis, de slingrar sig uppåt. Får vi plocka blommor till en bukett? Ja, men bara några stycken. Kan jag ge en bukett till mamma? Det blir hon glad för. Får jag välja vilka blommor? Ja, välj dina favoriter. Jag tar några tulpaner och en påsklilja. Fin kombination, Elin. Det luktar gott här ute. Ja, jord och blommor doftar friskt. Vad ska vi göra med ogräset vi dragit upp? Vi lägger det i komposten. Så blir det ny jord till nästa år. Ja, så fungerar kretsloppet. Får vi plantera blommor varje år? Ja, det är en fin tradition. Jag vill alltid hjälpa till i trädgården. Det är jag glad för, Elin. Kan vi ta en paus och dricka saft? Ja, det har du förtjänat. Vad gör vi efter pausen? Vi vattnar alla nya frön. Behöver vi mycket vatten? Lagom så jorden blir fuktig men inte blöt. Okej, jag hämtar vattenkannan. Tack, Elin. Du är en bra hjälpreda. Det är kul att vara med dig i trädgården. Jag tycker om att lära dig saker. Blir det fler fjärilar om vi har många blommor? Ja, och bin också. Det är bra för naturen, eller hur? Precis, blommor hjälper insekterna. Kan vi plantera lavendel någon gång? Ja, lavendel doftar gott och lockar fjärilar. Jag gillar när det surrar av bin. Det betyder att trädgården mår bra. Tack för att du lär mig, pappa. Tack själv, Elin. Ska vi ta en bild på trädgården sen? Ja, det kan vi göra när blommorna slagit ut. Jag vill visa min klass i skolan. Det kommer de säkert att gilla. Nu ska jag plantera fler frön. Bra, det blir en vacker sommar. Jag hoppas det kommer många blommor. Det gör det om vi tar hand om dem. Jag lovar att vattna varje dag. Bra, då får vi en fin trädgård tillsammans.